Ja, läget på platsen just nu är att vi har en konstruktionsbrand i den här fastigheten då, innehållandes 10 lägenheter. Och vi har räddningspersonal från 3 styrkor där, det är Bengtsfors, och så har vi fått hjälp av Åmål och Dals-Eds kommuner i det här arbetet. Och vad innebär en konstruktionsbrand? Det innebär att branden har spridit sig i väggar och takbjälklag då, så att just nu så håller vi på att försöka ringa in den där. Det brinner alltså inuti väggar och tak och golv och sånt i den här fastigheten. Så skulle man kunna se att det är en ganska välutvecklad brand fortfarande? Ja, det är det. Vi har inte kontroll på den. Kan du berätta, ni fick in larmet vad jag förstår strax innan klockan 9? Ja, i morse fick vi in larmet strax innan klockan 9. Vi kom dit med vår styrka från Bengtsfors först då, och bröt upp. Det var grannar som hade ringt då om rökutveckling från en lägenhet där man hörde även brandvarnaren där, varpå våra rökdykare kom fram, bröt upp dörren, kom in och hittade en livlös person ganska snabbt då och fick ut den. Och vid just det tillfället, var även om personen var livlös, fanns det ändå möjlighet att få något typ av livstecken, eller var mannen död redan från start? Den bedömningen gör aldrig våran personal på räddningstjänsten, utan vi hittar en medvetslös person, tar ut den och återupplivningsförsök påbörjas direkt då. Men när anhöriga är självklart underrättade, förstår jag, till den här mannen? Det är så att det arbetet håller polisen på med då, men det ska de vara. Vet man någonting om hur branden ska ha startat? Nej, det är för tidigt att säga. Det vågar vi inte uttala oss om ännu. Men det kommer ju naturligtvis ske utredningar efteråt. Är det några fler som har befunnit sig i fastigheten som också ska vara skadade? Nej, ja, det ska inte finnas några fler skadade där. Men det har varit folk i fastigheten då, som vi utrymde så fort som möjligt, naturligtvis. Du nämnde inledningsvis att ni inte har branden under kontrollen. Hur ser det ut med intilliggande byggnader? Är det någon fara för dem? Inte som läget är just nu då, men skulle man tänka sig ett värsta scenario att hela fastigheten skulle brinna, så är det 10 meter till närmsta byggnad ungefär, och det är ganska nära. Hur många lägenheter pratar vi om? 10 lägenheter i denna fastighet. 10 lägenheter. Och vad gör ni just nu? Vad händer framöver? Just nu så har vi rökdykare inne och vi har höjdfordon då som försöker skapa utrymme för att komma åt den här konstruktionsbranden på bästa sätt då. Så att det är vad vi håller på med just nu. Och så tar vi hand om de som just nu inte har någon bostad. Då.